Men hej och välkomna, mitt namn är Lillkungen och idag så är vi tillbaka i Far Cry Primal och vi ska hämta Gunnarlöv. Och Gunnarlöv ska hämtas till någon som heter Chaya. Jag vet inte riktigt vad hon hette, men hon hette någonting. Och grejen var att hon blev biten av tigern. Tigerin. Hon blev biten av tigerin. Kommer jag ner här utan att skada mig, tänkte jag. Ja, det gjorde jag. Det här är ett av de tråkiga grejerna i spelet. Det här att det är ganska mycket spring. I de förra var det liksom hoppa in i en bil och så kör utav helvete. Till ställen. Liksom sån här grejer kunde du typ glidflyga på mig. Men ja. Det är bara hjortar. Vilka ska vi icke upptäckas av då? Ja, det här märkte jag nu att jag spelade på datorn och det gick, alltså. Men där har vi någonting. Några djur. Vi ska ha gröna löv. Det ska ju finnas på... här är någonting. Vad är det här? Det var blått löv. Vad är grönt löv då? Vad är grönt löv? Vad gör den? Ja. Jag kommer ta på den. Pil. Flytta kropp. Ja. Ska vi flytta honom då, hade vi tänkt oss. Vi går med en ut i vattnet, tänker jag. Där. Kan in i honom. Ja. Nu har vi 2 gröna löv av 4. Och vi behöver bokstavligt talat mer. Och det visste vi ju sen innan, men varning, du lämnar uppdragszon. Vad fan? Du tyckte de var kul. Vad kul de tyckte. Vart ska jag? Alltså, hallå? Är det någon här? Där. Står någon där? Behöver ett grönt löv till. Och var är det gröna lövet? Det är frågan. Men det vet inte jag.
Jag har bara sett några sådana här skumsar. Wow! Shit, varför? Det är någon pil i ryggen nu, det kan vi inte lämna ju. Ja, jag vill kunna springa på det. Vi rör oss mot huset igen då. Så. Jag hoppas mikrofonen funkar fortfarande, för jag råkar nog stänga av den när Ella kom innan. Så. Vad var det? Hur? Ja, ah, här. Nu byter jag. Gör framsteg i berättelsen för att få låsa upp. Ja, men... Ah, kolla här. Det var det. Så, ja, vi behöver liksom en klubba, för vi kommer liksom ingenstans utan en klubba. Så. Saila. Tiwanayi. Shaja Tani Chlauta. Who? Chlauta? Tani. Dubu. Walna Maispa. Tryck upp din i såret. Okej. Tack. Luhayam, urus kwapacham. Ja, nu är det kvar. Palhubayatar. Många förut i vad Maria. Wool. Hers. Udam. Udam. Salwatija. Tack för det. Uanna. Hitta andra vänner. Luhaypadas shwa.
Nya bebor, folk. Okej. Djupa sår avklarat. Shamanen Taisia. Okej, vi gör så här. Vi tar oss till kvällens bål, tänker jag. Vart är jag nu? Där nere är vi. Om vi tar oss till kvällens bål. Vilket jag tänker, ja, men det känns som en... Och sen avslutar vi när vi har kommit upp dit och gjort det där uppe. Det kan ju nog vara ett äventyr på sitt sätt. Vi rör oss framåt. Nu gör man mig gräset. Nej, men... man glider. Wow, nej, nej. Oh, shit. Nej, oh, shit. Man glider ner. Okej. Snacka om att jag var lite fokuserad på att jag tar på dem. Okej. Det är bara 200 meter kvar upp hit. Så vi rör på oss. Vi rör på oss, vi rör på oss, vi rör på oss. Vi rör på oss. Ja, vi fortsätter. Vi fortsätter, vi fortsätter och vi fortsätter lite till. Vi är snart uppe. Kastar oss över här. Tänd bålet för att erövra detta vänja. Okej, ser ni bålet? Snälla, alltså förklara. Oh, ja. Men vi är snart uppe i alla fall. Bål. Bål är stora kasar som markerar ditt territorium. Okej. Okay. Gör dig av med fiender och tänd bålet för att erövra åt din stam. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja. Och sen kan vi ju resa fort här på. Okej. Okay. Ny plats upptäckt.
prata med katterna igen. Anten, så. Han fixar den. Snabb resa. Ja. Ja, men jag kollar om han vill det sen. Ja. Mm. Ni får ursäkta här. Men ja, jag tänker att vi avbryter faktiskt avsnittet här. Och jag tänker att det känns som en, alltså, ett bra ställe att avbryta på. Och nu typ tänder jag eld, bokstavligt talat, på hela. Snälla, jag tänder. Herregud, kan jag tända eld på det här också eller? Snälla, så att jag kan. Ja, man kan fan bokstavligt talat tända eld på det jävla. Nej men, jävlar. Fan, ge inte mig en fackla när vi är ute i skogen. Påminn mig att mina kompisar inte får ge mig det. Men jag säger faktiskt så här att jag avrundar nu. Och så hörs vi och syns i nästa avsnitt av Far Cry Primal eller någon annan serie. Glöm inte att trycka på prenumerera och gilla knappen om ni tycker om det här. Och så dela till alla ni vänner. Alla ni vänner. Ja, dela till alla ni vänner. Så hörs vi och syns i nästa avsnitt. Så hej då.